Det var inte det bästa vi hade gjort i och för sig. Men det hör till, vi tänker lite grann så här. Det är inte en påspelning utan ett fiasko. Där hade ni fiaskot. Och det var helt förberett, bara så ni vet det. Nu kommer sista låten, och det är sista låten. Härligt! Thank you.
låt. Och tack så mycket för att ni var här. Thank you.